ta den här eller? Ja. Sorry. Okej, okay. Här har vi snattarna. Det ser inte bra ut det här. Vilka är det? Det är kameramän. Fotografer heter det. Jaha. Förlåt. Ni kan inte filma mig, jag är oskyldig. Nu är det så här att vi lever i ett rättssamhälle och i ett rättssamhälle är ingen oskyldig. Nej, inget sånt. Först motsatsen är bevisad. Inleder vi förhöret. Har du någon legitimation? Nej, det har jag inte. Inte jag heller, det är ju sjukt överskattat. Vad heter du? Lampa. Som... Ja? Nej, Walter. Walter, ja. Han heter inte Lampa. Det... Man säger att han heter Lampa. Jo, det är klart att han säger. Men han ljuger ju. Gör jag inte. Gör ni fast... inte. Jo, det... Nu är det förhör, jag måste ta dem. Ja, liksom, okej. Okay. Så får jag utredningen liksom vice versa. Efternamn? Skrivbord. Hur står det? S-K-R-I-V-B-O-R-D. Walter, du förstår att han gör en kajsasåse mot dig nu. Vem fan är kajsasåsen? De misstänkta. Är de fler? Nej, fortsätt. Ja, du blir... ja, fortsätt. Mycket brus liksom. Ja. Ja. Förlåt, här skrivbord. Var bor du någonstans? Hemma. Nej, jag bor hemma och jag har aldrig sett dig där vad jag kan komma ihåg. Ja, han menar hemma hos sig. Vad har han för adress? Precis, jag menar hemma hos mig. Ja. Va? Okej, det jag kommer inte längre med den här killen i den här miljön. Liksom, för det blir bara nej. För mycket. Så att vi... Det borde du ändå känna dig hemma här, ja, tycker man. Ja, nej, men då gör vi så här. Vi får ta det vidare på stationen. Får jag behålla godiset? Nej, det får man inte. Nej, det är stöldgods så det är förverkat. Så det tar jag hand om. Fast jag tror att det där kan du nog lämna kvar till. Nej, det är ju bevis.